Skapa ett nytt meddelande genom att trycka på Nytt. Lägg till mottagare genom att skriva första delen av namnet. Du kan lägga till flera mottagare på samma rad. Använd hemlig kopia i det fallet att du inte vill att Oppilas 10 ska veta att även Oppilas 2 har fått samma meddelande. Välj en sån rubrik så att den blir tydlig i inkorgen. Om du vill använda ett utropstecken för att ytterligare markera rubriken, gå till Ange prioritet och välj Hög. Formateringsverktygen får du fram och kan gömma med ikonen här. En bild lägger vi till genom att klicka på den här ikonen. Du kan ändra storleken på flera sätt. Högerklicka och välj liten. Du kan bifoga filer genom att klicka på ikonen här. Det är möjligt att dela egna filer, filer som har delats till mig, filer från olika grupper eller filer från datorn. Nu väljer jag en fil från min OneDrive. Jag kan bifoga filen som en OneDrive-fil och ge mottagarna möjlighet att ändra i denna gemensamma fil. Eller bifoga det som en enskild kopia så att var och en får ett eget exemplar. Här säger jag att mottagare kan redigera. Vill jag ändra på det väljer jag Hantera behörigheter. Om det är ett informationsblad som jag eventuellt vill ändra på senare så väljer jag att mottagare kan endast få det visat. De kan endast läsa det. Och det är bara jag som kan ändra på detaljer i innehållet. Om det är någonting gemensamt så väljer jag att de också kan redigera. Meddelandet är klart att skickas.